像，defend your special attack eller något, i den stilen. Sitter hemma, gör absolut ingenting och ja, jag har det väldigt tråkigt bara. Tänkte säga, vila i frid, Robin Boström, vi alla saknar dig, vi alla älskar dig och du kommer alltid finnas i våra hjärtan. Det var synd att du skulle gå bort. Ja, du var inte speciellt gammal, 18 år. Och du betyder och betyder fortfarande så jävla mycket för så jävla många. Du var en underbar människa och jag vet inte vad jag ska säga, så jag är mållös. Du ställde upp för mig så mycket, du betydde så jävla mycket för mig. Jag kommer aldrig glömma dig och du kommer alltid, alltid, alltid att finnas i mitt hjärta. Och betyda väldigt, väldigt mycket. Du var en väldigt bra vän och jag tror inte jag är ensam om att tycka det. Det här har varit väldigt speciellt. Ja, vila i frid helt enkelt. Känner mig som en tönt som sitter och pratar här för mig själv. Jag blir bländad av den röda lampan som sitter i webbkameran. Imorgon är det julafton, ni får ha en toppen dag och ni får ett gott nytt år också. Jag hoppas att det året som kommer nu kommer att förändra många människor och deras syn på livet. Det lät som värsta filosofen här. 17 bast och nej, men det var väl stort sett allt som jag skulle säga. Och ni får ha det bra. Yes.